Från min arbetsgivares sida så kommer jag som forskningsledare här på bioekonomin. Men jag jobbar med alla våra projekt. Men det här Lill-Nägels Agroforestry-projektet, det har varit från början ett ganska speciellt projekt, för det kom till oss ganska färdigt. Och vi kunde ta emot det, och så har vi fått följa med det. Men bara ett och ett halvt år egentligen. Att min roll här idag är egentligen att blicka framåt. Att det där, vi väntar ju på att det ska bli en fortsättning på det här. Och vi lite pejlar läge här också på det här seminariet. Det finns ganska många olika målsättningar, men det kanske största här så är ju att vi sitter i en kris. Klimatförändring, hur vi producerar vår mat, jordbruket står för ganska mycket av de utsläpp och den påverkan på klimatet som vi måste hitta lösningar till. Agroforestry och det här projektet är ett försök att hitta sätt som kan tillämpas här i Finland av någon som är kanske lite tokig, men ändå med fötterna på jorden och händerna i jorden, som vågar testa på något nytt. Det behöver inte vara att du slänger om allting på din gård, utan du kan prova på ett mindre område. Dels är vi här för att berätta vad vi har uppnått i det här, under det här ett och ett halvt år som det här projektet har varit igång. Men dels är vi nog också här för att samla ett nätverk. Agroforestry är så pass marginellt i Finland. Det finns intresseföreningar, det finns utbildning och sånt som jobbar med det. Men man känner kanske inte alltid varandra. Och sen här nu idag på seminariet har vi också haft förmånen att ha med föreläsare och deltagare utomlands ifrån, så vi är ute efter att bilda ett nätverk. Jag tror att för att agroforestry ska bli mer accepterat så behövs det exempel. Man behöver få komma och se. Och agroforestry är ju inte bara en grej, det är många olika grejer. Så man behöver höra om det från många olika ställen, och så behöver man se riktigt konkreta exempel. Men sen behöver det nog också komma in i rådgivningssystemet. Vi behöver ha experter som förstår vad det är, vad det krävs. Hur börjar man, vad kostar det och så vidare. Så det behöver bli liksom legio, precis som vad som helst som har med jordbruk att göra. No, det kan ju vara till exempel då allt från den här alléodlingen som vi har jobbat med, som då lämpar sig faktiskt för stora jordbruk. I Sverige jobbar man ju på många tiotals hektar med det här. Det är liksom spannmålsodling och sånt i stor skala. Och sen finns det skogsbete, som ju är någonting som vi har långa kulturrötter i. Men då producerar du egentligen mjölk och ost och kött och sånt. Men det finns också den här trädgårdssidan med ätliga skogsträdgårdar där du kanske odlar nötter och det där bär och frukt och så vidare. Så att det är verkligen ett brett fält.